Så nu går vi över till nästa. Vilket är Bruno. I am Bruno of the Elite Four. Through rigorous training, people and Pokemon can become stronger without limit. I live and train with my fighting Pokemon, and that will never change. Alex, we will grind you down with our superior power. Hoo-ha! Okej, hans första Pokémon är en Onix på level 51. Rock och Ground type. Och attackerna är Earthquakes, Roar, Rock Climb och Iron Tail. Mm. Det här är inte ett smart val om du har en Water och Ice type. Om du har en Water och Ice type. För han kan Rock Tomb och Iron Tail. Vilket både är super effektivt mot den typen. Okej, okay, hans nästan. Oj, den här hitmaskinen kommer bli jobbig. Nej, det kommer den inte. Jag skojar bara. För han har inte någon sån attack. Eller, den hade inte varit jobbig i vilket fall ändå. De har varit smarta med musen här alltså. Okej. Okay. Hitmaskinen, level 53, fighting type. Och attackerna är Sky Uppercut, Mach Punch. Rock Tomb och Counter. Counter är en attack som... Jag är i physical attacks här nu, vilket är superduper bra för Counter. Så jag måste typ one-hitta Hitmonchan. För om man träffar Hitmonchan med physical attack och han använder Counter och träffar, så skadar det dubbelt så mycket, vilket gör så att Krille är död. Han kan inte göra så mycket mot Akari, så jag slänger ut Akari. Jag hade Megahorn. Jag skulle ha haft Earthquake. Nej, Megahorn är starkare än bara om jag kan träffa Megahorn! Bra. Oj. Jag visste faktiskt inte om att det var It's Not Very Effective. Det här vet jag att det är neutral. Jag måste sätta in en special attacker. Jag överlevde! Aha. Märker man känns en attack som alltid går först. Jag måste offra någon. Behöver inte rika så mycket. Offra dig. För jag måste få tillbaka Krille. Jag har med som en counter. Nej, det är bra. Måste det tillbaka Krille. Krille är den som måste ta hand om den svåra poppen. Sky Uppercut. Det här är ens kraftiga sak alltså. Det gjorde typ ingenting. Fan! Jag hann inte hila helt. Jag måste stanna inne med Rika mot Hitmonlee. Halloween var champ! Den mest irriterande Pokémonen i världen nu är hög. Okej. Okay. Han är fighting type och han har cross shop, bulk up, rock tomb och scare face och är på level 56. Ah, jag måste fortfarande få Krilles liv. Så. Scare face. Du missar. Fire blast! Du gjorde hälften. Om du bara fortsätter, Oj, du har sitt super också. Om du har extreme speed. Det är perfekt. Bara du lyckas överleva den här rocktomben, Erika, så äger det. Bra. Om Erika lyckas ta ut den här Pokémonen så vet inte jag vad jag gör. Snälla. Snälla. Döda med champ. Döda med champ. Yes!
Du, vi tog precis ut den svåraste Pokémon i Brunos team. Ja, du vill slänga ut din andra Onix. Hans andra Onix, Rock and Ground type och level 54. Och det kan Double Edge, Earthquake, Iron Tail och Sand Tool. Okej, den här Pokémon har bättre. Jag tyckte det såg ut som först att den andra hade bättre och bara, what the fuck? Men den här har bättre. Det såg ut som först faktiskt. Och kan han bara... Åh, nej. Sen tror jag så... Hitmonlee är den sista. Jag trodde... Här så är det med Champ som är sist. Hitmonlee. Ja, han är snabb Pokémon. Ja, han är snabb Pokémon, men det är Krill också. Okej! Eller... Dodrio. Okej! Hitmonlee, Fighting Type, level 53. Och har Mega Kick, Foresight, Brick Break och Fasad. Fasaden är en ännu skarkare kapp och har Paralyze, Burned och en till. Så är fasaden dubbelt så mycket starkare. Så den vill man ju inte paralysera eller någonting sånt. För då är det fucking kör om en träffar den med fasad. Så där, så det beser ju Bruno. Och nu kommer en som många tycker är svår också. Wow, vad den högsta Pokémon är på level alltså. Shit. Jag kommer vara så jävla underlevel. Jag ska bara kolla hur hög level championen har. Okej, jag är lite underleveled. Ja, så mycket kan jag säga. Okej. Revive. Jag har bara två revives på två stycken. Det här kan nog gå. Kanske. Jag vet inte om detta kommer gå.